Sedan TV4 startades under det tidiga 1990-tal har Agneta Sjödin varit en av kanalens stora stjärnor som programledare. Tittarna förknippar henne kanske allra mest med familjeunderhållningen, Fångarna på fortet, som hon har lett i massor av år tillsammans med kollegan, skidhjälten Gunde Svan. Dessutom har Sjödin också haft hand om klassiska nöjesatsningar som Tur i kärlek, Sikta mot stjärnorna och Let's dance. Därför var reaktionerna starka då det nyligen stod klart att TV4-stjärnan från klassikern, Agnetas nyårskarameller. Kring nyår var det istället Tilde Don Paula Eby och Edvin Törnblom som ledde underhållningen, och Sjödin var gäst i showen. Men efter petningen har Sjödin landat ett nytt programledaruppdrag, i en konkurrerande kanal. Istället får tittarna nu se den folkkära profilen i Kanal 5 och Discovery Plus. Som programledare för datingprogrammet Älskar, älskar inte, vars fjärde säsong sänds på torsdagskvällarna under våren. Sjödin tycker mycket om programmet och berättar att hon känner stor respekt för deltagarna som letar efter kärleken. Jag tycker det är väldigt fina energier för redan innan jag var med, i de tre första säsongerna kände jag att de har en väldig respekt för deltagarna. Jag känner inte att det är någon form av förnedrings-TV, vilket jag inte är ett fan av, säger Agneta Sjödin till Nöjeslivet och fortsätter. Det känns som det är respekt, och man lyfter fram deras personlighet på ett fint sätt. Jag tycker det finns kvar och är nog med för att förstärka och komma närmare deltagarna. Ställa lite frågor, komma med lite tips och tankar om hur jag ser på och kan föreställa mig hur det är att komma till Sverige. Samtidigt kan Agneta Sjödin glädja sig åt att det just denna dag, torsdag den 15 februari, inträffar ett speciellt jubileum. 15 feb, årsdagen för min TV-debut. I år är det 33 år sedan det första avsnittet av Tur i kärlek sändes, skriver Sjödin på Instagram. Hon fortsätter, det är lite roligt att 33 år senare, när jag gör programledardebut i en annan kanal, Kanal 5, så är det också ett kärleksprogram, älskar, älskar inte. Ikväll klockan 21 är det dags för det andra avsnittet. Kanal 5 kiloliter 21 eller Discovery Plus, kram på er och tack för sällskapet i 33 år. Känns kul att man fortfarande hänger kvar. Samtidigt väller nu gratulationerna in i stjärnans kommentarsfält. Wow, så vacker du är Agneta. Du lyser och har alltid gjort det. Jag älskar dina program men framför allt din podd, skriver en av Sjödins följare i en kommentar till inlägget. Hurra hurra för dig och självklart är du kvar för ingen är så fantastisk som du, skriver en annan följare. Häftigt med all din erfarenhet och visdom som du har idag, skriver en tredje.